Maria Eriksson Levin har byggt upp, jag vet inte riktigt hur man ska uttala det här, men Nudie Jeans till ett framgångsrikt och uppmärksammat företag som är uppmärksammat dels för design och dels för sin naturvänliga, etiska och ekologiska hållning. Verksamheten startade 2001 och Maria är nu styrelseordförande. Bolagen har cirka 50 anställda i Sverige och 360 miljoner kronor i omsättning. Det är raskt marscherat på några få år, varav 80% går på export. Vad vill du komma fram?